vad roligt att ni också är här i Nykarleby. Ja, Valfrid och August, de har kommit hit för att se på tåget här på Nykarleby järnvägstation. Ja, medan jag och Signe, vi ska gå på marknad. Ja, jag ska äntligen köpa mig en Nykarleby-kärna att hänga i fönstret. Ja, den här. Ja, men ni kanske också har sett det här. Ja, det är tro, hopp och kärlek som de har i Jakobstad. Ja, fast nu är jag uppvuxen i Nykarleby, så det är kärnan jag vill ha. Ja, fast jag tycker nog bäst om julkorset. Jaha? Ja, som vi har där hemma och som lyser upp vår gård i mörkret. Ja, och dessutom så lägger vi granris i toppen på julkorset så att det skrämmer bort alla onda varelser. Aj, jag har hört det. Bege er nu till marknaden så att det inte hinner sälja slut på kärnorna. Så tar jag och August en närmare titt på tåget. Ja, ni har kanske inte sett ett tåg förut. Följ med här. Kom. Har herrn tappat någonting? Nej, jag ville bara se hur det ser ut under. Ja, men absolut. Ja, om det inte för mycket besvär så skulle jag gärna vilja veta hur ni får tåget att gå framåt. Ja, jag brukar säga att det går på ved och vatten. Säger du det? På bara ved och vatten, det här stora tåget? Jajamän. Följ med här så får jag visa. Här. Så häller vi vatten in i vattentankarna. Vattnet leds sen till ångpannan där det värms upp så att ånga bildas. Eftersom ångan inte kan ta sig ut så skapas ett tryck inne i pannan. Sen när man ska starta lokomotivet så förs ångan vidare ner hit till ångmaskinen. Fantastiskt! Vad allt man kan göra nu för tiden! Kan vi gå in och titta här, konduktör? Ja, men absolut! Kom med här! Sätt dig ner bara. Ja, det är inte mycket, men det är bekvämt må jag lova. Men ni vill säkert se loket också. Ja, gärna. Ja, den här vägen då. Ja, välkomna. Ja, så det är här ni eldar antar jag. Mycket riktigt. När vi eldar här så värms vattnet upp. Ah, och med den här spaken så kan jag reglera om loket åker framåt eller bakåt. Och ja, så... Hörru, håll i den här lite du nu. Och här kan jag styra ångvisslan. Hur fort kan en sån här tåg åka? Den kommer upp i en högre hastighet än med häst och vagn. Närmare bestämt dubbelt så hårt. Min son. August! Valfrid! August, är ni här? Hej! Fick du kärnan? Ja. Bra, vi kommer.
Ja, tack så mycket för att ni har visat oss runt idag. Jag vill ändå önska er en riktigt fridfull jul. Ja, detsamma till er.